någonting. Ja. Jag heter Lukas. Ja, precis, jag filmade. Alexander Vitsos igår. Ja, det gjorde vi. Det här kommer vara så roligt. Jättekul. Okay. Vara. Och du kommer vara så här. Va? Ungefär. Okej. Okay. Ja. Snyggt. Hej allihopa. Nu står jag här med stjärnan Mohombi. Hello allihopa. International man. Här, back in Sweden. Mm. Skönt. Borta bra men hemma. Bäst. Exakt, så känner vi också. Välkommen tillbaka hit. Och det ska bli så kul att se dig köra på det publika genrepet som vi har kommit strax. Det är spännande. Spänningen stiger, känner jag. Nästan där. Det är så skönt att kunna ha de här repen. Det är inte så givet, liksom, tänker man. Jag har jobbat, som du sa tidigare, liksom, lite internationell sådär. Och inte alls har man fått de här möjligheten att kunna liksom få det rätta verktyg för att briljera och rätt förhållande för artister. Det är något väldigt unikt med den här tävlingen. Och det är vi tacksamma för. Coolt! Mm. Vad ärligt, vilken ärlig spot. Ja. Cool. Jag tänkte bara fråga så här, Mohombi. Hur har det varit att gå från Bumpy Ride och allt det där? Och sen så nu till det här där du genomför din vision och liksom, vad är de stora skillnaderna? Kontra, vad är det roliga i det? Alltså, det är ju en stor challenge. Det är en stor utmaning för mig att komma från liksom, den här lite mer internationella scenen in till det svenska kritiska scenen på ett positivt sätt. Liksom. Det går inte att lura svenskar så lätt när det kommer till musik. För vi är så bra på det. Och då kan man lura amerikanerna? Ja, men du vet. Svenskarna, det känns som att det är liksom på riktigt. Det är mer personligt för mig. Det är ligger närmare mitt hjärta. Jag vill verkligen göra så bra ifrån mig som möjligt. Och just det här att liksom komma hem och tävla lite. Det är ju något jag aldrig har. Tävla i musik, vad är det för snack? Men nu är det så. Det är tävling, det är en stor festival. Det är lite så som jag ser det. Vi står på scenen och det är en stor festival. Och sen så vinner den gladaste artisten, typ. Så att det är ju skillnaderna. Jag vet inte om jag svarar på din fråga, men det är ju absolut, det känns ju väldigt, väldigt kul. Sen har jag ju, om inte annat, också växt upp och med Melodifestivalen sett det. Så att det är kanske därför jag har en sån här personlig anknytning. Som en förkärlek till det. Förkärlek. Du dansar alltid. Jag vill veta, varför dansar du hela tiden? Jag dansar ut lite, jag rör på mig. Han rör på sig. Jag rör mig till musiken. Coolt. Ja, jag är inte dansare på det sättet. Utan det finns ju proffs och folk som har det som yrke. Jag kan inte, nej, betrakta mig som dansare, utan mer än I'm a mover. Så jävla skönt. Jag älskar dig. Så här, jag tänkte två grejer. Det är en TikTok-grej som vi vill göra. Mm. Det är 6 stycken bilder. Ja. Och du kommer ha mycket kort tid på dig att försöka imitera bilderna. Jag ska imitera dem, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Så att jag tänker, om jag kan få låna din telefon. Yep. Det här kommer vara så roligt. Jättekul kommer okay. vara. Och du kommer vara så här. Va? Ungefär. Okay. Ja. Mohombi, scenen är din. Du kommer ha ungefär 5-6 sekunder per bild. Imiteras. Jag ska göra som hen gör på bilden. Precis, helt rätt. Okej. Okay. Mohombi heter jag och mitt bidrag heter Winners. Nummer 2. Nummer 3. Nummer 4. Nummer 5. Och nummer 6. Så jäkla bra. Mohombi, tack så mycket.